Ja, hejsan vänner, hjärtligt välkomna ska ni vara. Jag tänkte bara orda lite grann om SJs bokningssystem. Några små reflektioner och tankar och händelser runt omkring detta. Kommer tillbaka till vissa mer avgörande detaljer lite längre fram. Men några korta små reflektioner och en notering jag gjorde under dagen. SJ har ju byggt bokningssystem, i alla fall den delen som vi ser som bokar. Man har ju gjort en ny hemsida, eller bokningssida på sin hemsida www.sj.se. Och sen har man skaffat sig en ny mobilapp. Och där ser jag redan från början, den nya mobilappen är super. Alltså, den är super. Tidigare mobilapparna, de har jag i och för sig använt, men de har varit så skakiga att det har varit med stor motvilja. Och bara i yttersta nödfall som jag använder mig av dem. Men den nya mobilappen, den är glimrande. Den har dessutom blivit nominerad till något slags designpris, vad vet jag. Kanske vinner den det också. Men den är klart helt värd att bli uppmärksammad och uppskattad. Det är ju som så, jag har ju själv en bakgrund inom systemutveckling inom databranschen. Är ju att man bygger ju inte Rom på en dag. Så att det är klart att den här appen och även då hemsidan då som man har på www.sj.se är inte i alla lägen helt färdigbyggd. Det finns vissa småbitar som saknas. Och det kommer man tillbaka till. Men i alla fall tycker jag att den är super. Men idag upptäckte jag en liten egenhet hos mobilappen som jag fick, inte löst, för jag fick den faktiskt inte löst, men jag fick den förklarad i alla fall när jag kontaktade SJs kundtjänst. Och jag tycker att de är bra och duktiga där och de svarar snabbt. Även om det för sig inte just den här gången blev ett svar så jag hade hoppats på. Vad som hände är ju det, eller vad som inte hände är ju det att om man bokar via den vanliga hemsidan www.sj.se så får man med automatik ett mail som är en bekräftelse på bokningen. Och bokar man av så får man ytterligare ett mail då som är en bekräftelse på avbokningen. Och det är bra med den här mailen. Då har man slags skriftligt på att man har fått genomfört en bokning. Och man har också skriftligt på att man har gjort en avbokning. Så det är kul. Det är inte bara kul de här mailen. Det är bra att ha som en slags skriftlig dokumentation. Men bokar man via mobilappen, då fick jag inga mail när jag bokade. Däremot, och det är lite märkligt tyckte jag fick mail när jag bokade av. Nu bokar man ju normalt inte av sina resor. Så att det är ju de här, när man bokar resor som man vill ha mejlet. Det är ju då som, det kan vara bra att ha också när man bokar av. Men framförallt när man bokar, då vill man ju ha mejl som man vet att man har bokat. Det är klart man kan gå in och titta på telefonen. Man kan ta skärmkopia och man kan skicka den via mejl. Men det är ju lite bökigt. Så jag undrade och tog kontakt med SJ och frågade varför är det på det här sättet och ska det vara på det sättet. Och då svarade man snabbt och vänligt och framförallt väldigt snabbt. Att nej, det ska vara så att du får mejl. Om man bara kommer till betalningsfliken. Där kan du sedan välja att få ett mejl med kopia på bokningen. Jaha, tänkte jag. Bra. Jag har bara missat det. Men så var jag inne och tittade på mobilen. Nej, jag hittar ingen betalningsflik. Så jag spelade in en liten video. Och den kan du se här nu. Jag kan se vad som händer när man försöker boka. Ja, nu ska vi se hur vi kan få en e-mailkvittens. Jag säger så här, när du slutför köpet vid betalningsfliken så kan du välja skicka bekräftelse via e-post. Då får du kvittot skicka till dig till en mail som du angivit i bokningen. Ja, vi provar. Jag vill resa till Katrineholm. Så från Stockholm. Jag väljer avgång. Sidan som passar. Vi kan åka 2029. Det verkar vara ett bra tåg som går hela vägen. Så. Ja, så ska vi se här då. Ska vi ingen återresa utan vi fortsätter så bra ut. Så där. Undrar vad som hände. Någonting. Ja, så där ja. Nu gick bokningen igenom. Kan återbetalas och så vidare. Och så vill jag fråga, ska vi boka? Vad väljer vi e-post någonstans? Ingenstans här. Genomför bokning. Undrar vad som händer nu då. Ja, då snurrar den. Så där, bokningen genomförd. Klar. Vad hittar vi här med e-posten då? Jag hittar ingenting så jag kan välja e-post. Jag trycker på klar. Ja, men då är jag tillbaka igen. Undrar. Det fanns inte möjlighet att välja att man ville ha en mailkopia. Så jag skickade den här sedan till SJ och det tog inte lång stund förrän att jag fick svaret att nej, men det är ju så då att bokar man med bland annat årskort, ja, då kommer man ju aldrig till någon betalningssida och då kan man ju inte heller välja att få en mailkopia. Så var det.
Så var det nog inte tänkt, men så är det. Ingen stor sak. Det visar bara på att den här appen, så även om den är bra, mycket bra och snabb, så har den ett antal småbitar som kunde förbättras. Eller som saknas kanske man kan säga rent utav. Men SJ svarade snabbt på mina frågor, och det är alltid bra att veta att man har någon som kan hjälpa en om man kör fast. Även om det här fallet inte var jag som körde fast, utan det var mobilappen som inte var helt 100. Men det är bra. Tyckte det här var en bra video? Tummen upp. Tyckte det var en dålig video? Det är bara tummen ner. Nej. Ja, så ja. Frågor, synpunkter, tips och idéer kring vad som kan vara bättre på apparna eller på hemsidan. Det gäller bokning. Det är bara att skriva ner det här. Skriv. Och som jag alltid brukar säga, ta hand om er. Var snäll mot alla andra. Åk tåg och tack för att ni tittade. Gillar du tågfilmer så är det bara att gå in på min kanal Årskurs Guld SJ och prenumerera, så får du hela tiden nya uppdaterade tågfilmer. Och det finns över 500 att bläddra igenom och kolla på. Välkommen till Årskurs Guld SJ.